Det var spännande den kvällen. Innan det blev mörkt tog Petsson in alla hönorna i köket. Han sa till dem att de måste vara tysta och att de skulle turas om att hålla vakt bakom blomkrukan i fönstret hela natten. Om de såg räven skulle de springa in och väcka Petsson. Flera gånger under kvällen gick han runt och såg efter att ballonghönan stod ordentligt, att stubintråden var i sin ordning och att hjulet hängde längst upp i linbanan. När de hade gått och lagt sig tänkte de igenom en gång till vad som skulle hända. Mitt i natten, när de sover som bäst, ska räven komma. Han ska springa fram och bita i ballonghönan så den exploderar. Då ska de vakna. Petsson ska tända stubinen och Findus ska springa upp på vinden. När det smäller som värst ute på gården ska Findus hoppa upp i linbanan och åka iväg och skrika: "Du ska inte skela höns!" Och då ska reven försvinna och aldrig mera komma tillbaka. Så ska det bli i natt, tänkte de. Om några timmar när de har somnat. Eller om några minuter. Eller nästa sekund. Så småningom blev Findus så trött av att vara nervös så han somnade. Men Petsson kunde inte sova. Han låg bara och lyssnade i mörkret och väntade. Men allt var tyst. Nej, förresten, det var någonting som hördes. Eller kände han bara på sig att det fanns någon där ute i mörkret? Han klev upp ur sängen och smög ut i stora rummet och kikade ut. Där var räven! Den smög omkring där runt hönshuset och nosade. Den såg rädd ut. En liten mager stackare som linkade på ena bakfoten. Jaha, det är kanske därför han skäl höns, tänkte Petsson. Han orkar väl inte springa i fatten har. Ja, han kommer att få hjärtslag om vi sätter igång fyrverkeriet. Nej, jag bryr mig inte om att tända på stubinen. Nu fick räven syn på ballonghönan som stod där ensam mitt på gården. Sakta, sakta smög han mot den. Sen rusade han fram och tvärstannade alldeles framför den. Han nosade försiktigt på den. Sen sprang han därifrån och försvann bakom huset. Petsson gick till fönstret mot baksidan för att se vad det blev av räven. Den hade hoppat över gärdsgården och satt och tittade mot huset. Gubben tyckte synd om det. Nej, det är väl för dystert att Gustafsson ska skjuta den, tänkte han. Räven satt kvar, syntes knappt i mörkret. Väggklockan tickade sakta. Allt var tyst och stilla. Då kom smällen. Ballongen exploderade. Någon började nysa och spotta högt och ljudligt. Findus for upp som från en studsmatta och skrek: "Tänd stubinen, Petsson!" När han såg att inte gubben var där tände han på själv och två sekunder senare började det smattra och smälla och blixtra runt hela gården. Findus rusade upp på vinden, drog på sig spöklakanet, öppnade fönstret och slängde sig i linbanan och skrek: "Du ska inte jaga rävar!" Va? Det var ju inte så han skulle säga. Han sa fel, men det blev rätt. För just när han hade skrikit färdigt såg han att det inte var räven som stod där mitt i kalabaliken, utan Gustafsson.
Och han hade geväret och hunden med sig. Och hunden ylade och Gustafsson stirrade mot spöket som kom fladdrande. Och han slängde geväret och pep med ett ynklig röst. Nej, nej, jag lovar att aldrig mer skjuta någon räv. Sluta, sluta, låt mig gå. Då blev det med ens alldeles tyst. Raketerna var slut och kattspöket hade försvunnit upp i trädet. Hunden hade sprungit iväg och Gustafsson stod helt förvirrad och såg sig omkring. Bara en liten smällare som inte hade hunnit med riktigt låg och pyste tyst för sig själv. Puff, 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 puff. Gustafsson stönade av fasa och försvann upp på vägen. När allt var tyst och lugnt igen hoppade Findus ner från trädet och sprang in i köket. Där satt Pettson och skrattade. Jo, det gjorde du bra, Findus, sa han. Det blev inte som jag hade tänkt, men den räven kommer säkert inte hit mer i alla fall. Men då? Det var ju inte räven som var här, det var ju Gustafsson, sa Findus. Och såg alldeles besviken nu. Jo, jag såg det. Men räven har också varit här när du sov. Men han vill inte ha ballonghönan. Han satt bakom gärskon och stirrade skräckslagen på fyrverkeriet. Han såg nog när ballonghönan exploderade också. För när det hade smält färdigt så tog han sig in i köket och kom rakt i famnen på 10 hönor som satt och glodde på honom. Men han rörde dem inte. Han blev så rädd så han vände på direkten. Han trodde väl att de skulle explodera det också. Men han hann i alla fall sno med sig chokladpuddingen som vi skulle ha till efterrätt imorgon. Sicken en räv, sa Findus. Men den kan vi bjuda på. Du gör så gärna ny chokladpudding, eller hur, Pettson? Jo då, det gjorde Pettson så gärna.